Jaha. Vad ska ni bli när ni blir stora då? Har ni funderat på det? Jag ska bli hora, ja. Hora? Ja, då får man ju betalt för att kramas. Jaha, vem har sagt det? Min fosterpappa. Och dessutom behövs det inga speciella betyg. Men det är flott ändå. Ja, du Annika, det är nog så att man inte bara kramas i det yrket, inte? Vad gör man då? Ja, man... Man kan väl säga att det försiggår en del kramande i det yrket, det kan man visst säga det. Men jag tycker nog att du ska sikta på att bli något annat, ja. Och jag ska i alla fall bli jurist, för det kan inte vem som helst bli. Oh, herregud, varför måste ni vara så förbannat märkvärdiga? Vad är det för fel på ett vanligt arbete?